Tjena, gott folk. Tjena allihopa. Nu är det mera Bibus och Colorado, spelar Minecraft. Och Creeper... Oh, ja. Creepergrottan öppnade sig. Valhalla öppnade munnen. Och jävlar. Ja, stäng igen det där. Det här är hålet som jag... Oh, fuck. Men det här är hålet som jag har fyllt igen för att jag försökt platta ut jorden. Men fan vad ni fuckar upp våran spawn creepers. Ja, vi ska i alla fall på vårt coola äventyr i den här delen. Yeah, och Hugo, kolla vad jag hittar här. Ett hav. Nice. Men ska vi dra åt andra hållet istället? Ja, det kan vi göra. Typ. Du, jag tänkte på en grej faktiskt nu. Som jag vill fråga dig, men även alla tittare. Ja. Yeah. Och det är dels om jag börjar med att ställa frågan till dig då, så får alla ni tittare får svara på samma fråga i kommentarerna. Men när du dricker must, alltså julmust eller påskmust eller whatever. Yeah. Den smaken, förknippar du den mest med jul eller med påsk? Grejen är att det finns faktiskt en ganska rolig story bakom det där med just must för mig. Jag dricker ganska mycket apotekarnes på jul. Det är typ min go-to julmust. Men om någon Det är samma för mig. Om någon anledning på posten så dricker jag alltid Nygårda. Jag vet inte varför. Finns apotekarens påskmust? Jag vet inte. Men det blir så att jag dricker alltid Nygårda på vår. Okay. Så därför så, jag tycker de har lite annorlunda smak. Så för mig så finns det typ att påskmust och julmust faktiskt smakar annorlunda för mig. Bara för att jag dricker från olika företag, vilket tid på året. Så då är det faktiskt olika för dig? Lite. För jag tycker inte Nygårda är lika god som apotekarnes. Jag tycker apotekarnes definitivt är den bästa av musttyperna. Det håller jag med om. Mm. Det är väldigt speciell smak på julmust egentligen, när man tänker på vad det smakar, tycker jag. Ja. Så de är liksom lika, men för mig är det ändå att jag typ förknippar dem olika, för att jag tycker kvaliteten alltid är godare på julen, för att då liksom är det oftast aldrig Nygårda smaken liksom. Ja. Och det är inte så att jag hatar sönder på Nygårda, men jag tycker bara att den är mindre god än apotekarnes. Den är fortfarande god liksom. Mm. För. Men apotekarnes är ju klassiker. Yeah. Det där pratade vi förresten om. Jag pratade om det med min kusin, tror jag det var. Om man uttalar det apotekarnes eller apotekarnes. Eller apotekarnes. Typ att det är en snubbe som heter Arne och äger ett apotek. Ja, jo, det kan det också vara. Så vill jag gärna tänka. Apotek Arne. Ja. Just fan, det. Vilken skön. Jag glömde bort att man kunde trada med villagers. Kolla vilken skön villager. Man kan få asmycket grillad kyckling av den här snubben för bara en emerald. Oj, vi har ju massa emeralds. Tror jag typ 11. Det är våran go. Det som är... Är det inte? Jo, nu. Och jävla 7 stycken. Det är fan bra. Det som är bra är att det finns ofta villagers som kan göra tvärtom. Så man kan få tag på emeralds. Typ att det fanns en som typ... Om man gav asmycket grillad fisk. Och jävlar! Den här snubben ger emeralds för mat. Så är det tvärtom. Så typ 15 pork chop ger en emerald. Då kan man typ trada över. Fast det här kanske... Åh, den här killen... Dude, den här killen måste vi fan trada med. Han ger oss melon. Då kan vi göra melonfarm. Men mossa frö. Ja, men man kan väl göra om melona till frön, eller? Nej, det kan man inte. Nej, just det kan man inte. Ja, i alla fall. Vi kan gå och kolla de här villagers från en annan del. Men nu fortsätter vi äventyret. Ja, yeah. Vilket håll kör vi, tycker cool du? Detour. Jag tycker vi går hit. Ja, vi kör. Vi har aldrig gått längst förbi staden liksom åt det här hållet. Alltså, de låter så jävla chill villager. De har... Låter lite som Wario nästan. Eller lite Waluigi mer. På tal om Wario, jag har verkligen börjat gilla honom som karaktär på sistone. Såhär, mer än vad jag gjorde förut. Jag gillade Wario, men nu... Jag vet inte, han har verkligen börjat falla mig i smaken. Såhär, hans personlighet. Jag tycker han är så jävla rolig. Jag tror det märks ganska mycket när jag kör Mario Kart och Mario Party. Och att jag typ äger hela Wario Land-serien. Men jag älskar Wario. Det har liksom alltid varit typ min favoritkaraktär och sånt. Och när vi lekte så här Mario i skolan och sånt, så var jag typ alltid Wario. Mm. Och det funkar ändå alltid för så här kompisar, för alla typ hatar Wario egentligen. För att han är så här fel. Ja, men det... Inte för att han är fel för fel. Mer för att han är så jävla dryg kanske och typ baxar folks pengar. Ja. Eller han är liksom väldigt... Vi bara fortsätter köra åt det här hållet antar jag. Ja, övergirig liksom. Fett sig att hitta en jävla djungel. Hallå, ser du den där kossan där uppe? Han bara så chillar på berget och bara, här bor jag.
skiter på berget. Du, han ska jag slakta. En sak, jag tror du kommer få behöva förhålla djuren ett tag kanske. För att jag får inte plats med mat i min inventory. För jag har så jävla mycket soppa. Men jag har... Ja, jag har mat. Eller jag har plats med det. Så nice. Det blir bra. Jag kommer kunna göra det senare. Här är en djungel. Ja, jo. Jag såg den förut. Jag har ganska mycket draw distance. Så jag kan se ganska långt. Okej. Okay. Fan, jag kommer ihåg den där världen vi hade väldigt tillfälligt. När jag och Gustav byggde en djungel. Mm, eller byggde ett hus i en djungel. Det kommer jag ihåg. Vi har faktiskt bara en video på kanalen från den världen. Sen resten av vilken den... Vilken är det? Det är del... Jag tror att det är typ del 14 av Zootopia-serien. Det var bara jag och Fiss som spelade in den delen. Åh jävlar, kolla, det är en sån där typ savannbiom. Jag älskar såna. Bakom djungeln. Vad fan är du någonstans? Jag är bakom nu. Ja. Om vi går... Där kan vi lätt utforska. Om vi går typ upp här så fanns en savann. Ja, men vi går dit. Jag följer dig. Yes. Just det, lammkött. Det hade jag glömt. Ja, är det nytt? Inte nytt längre, men... Ja. Det hade inte jag sett förut. Vi kan lika bara säga att det är nytt för Minecraft Sweden. Alltså, jag vet att om det ganska länge. Fast, Tobbe, du borde veta om det, för att... Vi hade typ lammkött förra gången när vi körde. Men ja. Aha. Man kan glömma, så... Whatever. Vi har typ inte spelat in Minecraft. Jävlar, kolla det här fåret. Länge. Kolla det här jävla fåret. Så där gör de alltid i djunglar, att djur spånar i marken. Det är jättekonstigt. Eller typ i buskarna. Här finns det mera kött. Jag kan ju... Det känns lite som en bugg. Ja, typ. Hör du mig bra förresten? Ja, det gör jag. Men det är jättekonstigt. Det är lite så här typ delay på Skype. Så att din röst... Eller jag tror att det typ är att... Ibland pratar man i munnen på varandra för att det är typ, så här, typ en delay på typ 3 sekunder. Så det är lite awkward. Och det har jag märkt förut också. Det kan vara någonting från min sida. För det, så var det när jag pratade med några på Skype igår också. 2 stycken. Aha. Och då var det också sådär delay. Här är den här biomen som jag pratade om som är savann. De här är nya dock. Och det är typ så här som typ så här Lion King. Och jäklar. Det är verkligen så här. Typ på tal om Lion King, jag såg den filmen häromdagen, Lejonkungen 2. Mm-hmm. De är jävligt bra. Mm. Ja, jag har faktiskt... Det finns väl typ 3 stycken, vad jag vet. Ja. Jag har inte sett 3, tror jag. Jag tror att den typ handlar om typ Simba och Nalas barn eller någonting. Och typ... Precis, det är det den är. Mm, jag har typ sett 1 och 2. Du, Hugo, kan du komma hit och se om det här är genereringslagg eller om det ser ut så här för dig också? För jag ser en helt rak stenvägg här. Mm, det är nog bara för att när vi kommer in i den här savannen så är det en helt ny biom. Alltså, att typ... Det är därför jag tror att den här världen är väldigt gammal. För att jag ser också det här, det är ingen genereringsfel. Det är nog bara det ser det jävligt coolt ut. Det är nog bara att det är en gammal version av Minecraft som den här världen skapade. Här finns ju lite nya material dock. De här är i alla fall hyfsat nya. De här som är i väggen här. De här vita stenarna. Ja. Oh. Det är ganska nytt. Åh, jäklar, ja. Jag kommer inte riktigt ihåg vad de heter dock. Men sådana där kan man bygga asnygga så här typ golvpaneler på. Jag tycker nästan att vi borde försöka mina sånt där. Och typ bygga det på väggen istället för quartz. För quartz har så jävla lång tid att mina och det är svårt att hitta. Ja, men det kan vi göra. Men de där är ganska lätt att hitta. För egentligen, det här är typ äventyret egentligen till för att vi typ antagligen ska... Lyckas föreställa eller färdigställa vårt hus på något sätt. Det ser ändå ganska badass ut, även om det ser helt fuckat ut när den här väggen är. Det var ju typ någon värld som vi hade där det var sådär också, jag för mig. Typ på en förra Bibels och Colorado-serien, tror jag. Det kan det ha varit. Jo, just det. Kommer du ihåg när det blev hålbuggar också när vi brukade så här gräva ner? Mm. Det var mest Zootopia. Jo. För att det var jävligt kul. Typ gamla multiplayer server var mycket mer typ ostabila. De är typ bättre nu, tycker jag. Jo. Ja, men ska vi dra fortsätta vidare? Yes. Se vad vi kan hitta. Jag vill nog mina lite såna här savannträd. Ja. Och sen... Jag har lite ont om plats bara. Jag vet inte om jag ska sula iväg något. Jag sörjade bort lite så här rotten flash och sånt som man verkligen kanske inte behöver. Du har din säng, hoppas jag.
Ja, det har jag. Bra. Nej, så jag tar med mig lite av det här träet. Ska vi slagga snart, tycker du, eller? Ja, det kan vi nog göra. Ska vi gräva oss in i väggen här bara, eller? Ja, det kan vi göra. För vad är det här? Här är någon sten. Vadå? Som är röd. Ja, det är också här något inne. Sånt där. Också något sånt där nytt material. Eller hyfsat nytt. Som sagt, det är inte överdrivet nytt, men whatever. Vi har båtar och det fanns ju ganska mycket vattenyta där vi typ var utanför här. Så vi kan ju eventuellt... Vad har du, eller vänta, jag kan göra facklor. Tog du med dig kol? Ja. Yeah. Soft. För jag tog inte med mig några facklor alls. Och det är... Jag tror faktiskt att det blir, om det är för mörkt ibland så syns det inte alls på YouTube typ. Ah, okej. Okay. Men har du lightness på brightest eller? Ja, det har jag. Jag brukar ha det bara för att jag spelar in. Förut så hade jag på moody alltid. För att komma in the mood, så att säga. Haha. Sådär då. Yeah. Men nu trevligt. Kan vi... Jag vill nästan ta mig upp på det här berget. Fast jag är lite sugen på bakom dig där för på ett sätt också. För att det är typ ser ut som att det är en öken där. Bakom, ja, där här jag tittar, borta. Ja. Över vattnet, ja. Mm, det kanske... Vad tycker du? Ska vi gå upp för berget här eller ska vi gå ska lite Ska vi gå slankare? Upp och kolla vad vi ser längs från toppen av berget, kanske? Mm. Det vore coolt. Jag har aldrig hittat en sån där typ Mushroom Island. Det vore coolt. Om man en sån där det. Med kossor på. Mm. Jag har faktiskt inte aldrig de, inte de fett ovanliga. Jo, de är CP-ovanliga. Jag har faktiskt aldrig hittat en sån. När fan var det jag hittade det? Det var när jag... Just det var när du runda serien med Moa. Tror jag. Ja, just det. Ja, just det. Jag tror det fortfarande finns... Jag tror fortfarande ligger uppe. Jag tror att du, kanske... jag tror att ni hittade den då. Ja, det kan det ha varit. Ja, det verkar bara som att det är något. Där finns mer öken i och för sig. Det som är coolt med öken är att... Oj, jävlar, ser du hur mycket kossor det här eller? Jo, kan typ... döda dem. Mat på pinne, säger jag bara. Jävlar, fågel på pinne. Jävlar mycket mat det finns här. Det som vad är var nice, du hittade? Det fanns ju öken här borta. Och längre borta också. Och det som är nice med öken är att det... Jag får med att det är väldigt vanligt med sådana här ökentempel. Man kan hitta så här asmycket så här diamantskatter och sånt. Ja, just det. För de har ju, jag får... Frågan är, ska vi inte köra andra hållet? Jag tyckte det verkade nice. Mm, det är typ en öken och typ runt alla hållen. Jo, men vi kan... Jag tycker vi, eller så fortsätter vi bara där vi tänkte gå från början åt det hållet. Och det var det du tänkte på. Ja, alltså det var det jag menade. Det andra hållet, eller vad man säger. Där du stod och tittade mot, där det var... Jo. Men det såg ut som det var öken. Det är säkert en öken där också. Nej, men vi kör dit. Det blir säkert kul. Då ska vi upp igen. Ska vi? Ja, om vi ska till andra sidan. Ja, men det du kan ju bara gå runt det. Vi har gått runt berget. Så jag är, var här, är du? Jag är här i vattnet. Ja, du är... Okej. Okay. Mm. Jag är redan på väg där jag typ pekade förut. Ja, där. Nu ser jag dig. Mitt ute i havet. Det verkar vara mer savann här, typ en blandning av typ savann och... Jag tror faktiskt inte det är öken, jag tror faktiskt att det är typ bara som typ savannstränder på något sätt. Men det är nice. Ramlar du oj, precis jävlar. Av din båt? Oh jävlar, jag vill inte krocka den där så den går sönder. Japp, det gjorde jag. Jag skulle försöka... Vilken knapp är det man trycker på för att byta vinkel? F5. Det är sant, det är jävligt chill att åka båt i F5 just, det har inte jag tänkt på. Och jag har på mig mitt gamla goda creeper skin för alla ni som undrar. Ska vi fortsätta åka här, eller? Ja, jag tycker vi fortsätter åt det hållet som vi typ har gjort hittills. Ska vi åka förbi det här, tycker du? Ja, det kan vi göra. Men ska vi fortsätta ut på havet här? Mm, ja, det kan man göra. Det verkar som att det är typ som en öken där framme. Ja. Jag är helt sugen på att utforska öknar, för de tycker jag alltid brukar vara mest spännande att utforska. För att jo, de är lite mystiska. Det är så jävla nice om man väl hittar ett tempel, för jag tror att de är ganska vanliga faktiskt. Och de ser ja. Typ exakt ut som typ de här kickershubbar igen grejerna som vi var på Adventure Mapen. Ja, just det. Men ska vi åka här emellan och fortsätta, eller? Mm, ja, det kan vi göra. Eller jag vet inte hur långt du ser, men jag ser inte slutet än så länge i alla fall. Ja, jag ser slutet nu ungefär. Typ. Ish. Men ska vi gå, ska vi lämna båtarna här och gå på öknen? Jag ser inte ens det, vad fan är du?
Ja, där är du. Här är jag. För det verkar som att det finns mycket att utforska här. Ja, visst, vi kör och kraschar in i berget bara. Kolla på mig nu. Bam. Yeah. Kommer du ihåg den här serien Lost in Minecraft som vi hade? Ja. Att vi typ... Det är inte att vara så jävla badass. Ja, det var kul att spela in också. Men ja. Det jag tänkte med den serien var att då så hittade vi typ som en brunn i öknen. Men det finns ju såna här enorma ökentempel också. Som har typ som feta entré. Ja, just det. De är ju ascoola. De är inte så nya längre, va? Nej, de är väldigt gamla. Åh nej. Ska vi fortsätta utforska här i nästa del då? Ja, det tycker jag. Vi avslutar här med en... jag ska göra något kul. Lillebo! Hur går bara så fjärden till den andra fjärden? Båt. Rätt. Rätt? Ja. Godnatt.